Hej, det var Linda Hallberg här. Idag så ska jag göra en liten tutorial på hur man kan göra lite grunge-inspirerade ögon. Där jag visar hur man lägger och hur man sotar mycket skugga under ögonen, för det är det många som har efterfrågat. Som alltid när man lägger ögonskugga så börjar man med en primer. Och den kommer jag lägga på hela ögonlocken upp till ögonbrynet. Den här är från NYX och heter HD Eyeshadow Base. Så nu tänkte jag börja lägga ögonskuggan och då kommer jag använda Too Faced Summer Eyes. Den herrans massa färger här i, men jag kommer använda de 3 bruna nyanserna som är på höger sida. Och jag kommer att börja med en lite glittrig variant som heter Cocoa Bean. Cocoa Beach menar jag. Glömde en viktig sak. För att inte ögonskuggan ska trilla ner och fastna på kinden och förstöra basen så lägger jag ett transparent puder under ögonen. Det är Makeup Stores Loose Powder i färgen Milk. Och det kommer alltså inte bli så här sen, utan jag kommer kunna borsta bort det så att jag även borstar bort färgen som hamnar i pudret från ögonskuggan. Och har primern råkat väcka sig lite så är det bara att smeta ut den igen. Jag börjar med att lägga på själva locket. Sen byter jag pensel, tar en liten och använder den mittersta färgen som heter Chocolate Sun. Och den ska jag lägga i båda ögonvrårna, alltså yttre ögonvrån och inre ögonvrån. Så såg ni nu här att jag även la samma färg precis i en båge över den lite ljusa skuggan som jag la i mitten. Och det här kommer jag ju sedan att sudda. Det här kommer bli en massa suddande. För den här looken ska vara ganska så soft. Fast ändå sotig. Så det ska vara mycket skugga uppåt och mycket skugga neråt. Nu kommer jag byta pensel igen. Ta en suddpensel. Och använda färgen som heter Toasted Coconut. Den är matt till skillnad från de andra 2 som är skimriga. Och jag gillar att jobba med matta skuggor när jag suddar uppåt så att det inte blir glitter liksom ända upp till brynet. För det har en tendens att se lite roligt ut ibland tycker jag. Mycket snyggare med matta skuggor i globlinje och upp mot bryn. Och blir detta steget inte helt jämnt så ska man inte köra över det, för att det kommer fler steg som gör att skuggorna kommer smälta ihop mycket bättre med den ljusa färgen upp mot brynet. Och då kommer jag använda en ännu fluffigare pensel och en ännu ljusare färg som heter Desert och kommer från Makeup Store. Den här färgen är lite beigegul och är jättebra att lägga som en blandningsfärg, suddfärg mellan 2 färger. Så att det blir väldigt mjukt. Och den brukar jag nästan alltid lägga upp mot brynet just för att få super softa toningar. Och jag använder den nästan till vilka färger som helst. Blå, grön, brun, lila, vad som helst. Och sen så för att sudda ännu mera så använder jag Makeup Stores Micro Shadow Smog som är lite grå, beige-brun och suddar ut i kanterna med samma borste. Och den här skuggan är också helt matt och är väldigt fin att shada kindben och näsa med till exempel. Så, nu känner jag att nu får det vara nog för nu. Och sen så kommer jag kanske gå och korrigera lite i efterhand sen när jag känner att om det blir för lite till exempel. Så nu kommer jag gå på kajalpennan och jag använder en från Too Faced som är helt svart. Som jag lägger både i vattenlinjen och i övre vattenlinjen för att få en mera färdig look kan man säga.
Det här kan vara lite jobbigt och man kan börja gråta när man gör det, men det får det vara värt när looken är färdig sen, tycker jag. Det här tycker jag faktiskt är lättare om någon annan gör på än att göra det själv. Och här är då, i och med att vi inte ska ha någon eyeliner, så är det jätteviktigt att man kommer med skuggan liksom längst ner, nästan emellan fransarna. Jag kommer fixa till det sen. Och även då att man får verkligen en svart intensiv fransrad med kajalpenna. Nu ska jag sudda kajalpennan. Det kan man göra med en läpppensel. Man kan göra det med en ögonskuggspensel. Det spelar inte så stor roll, bara att den blir suddig och sotig. När man suddar under ögonen, det är väldigt många som inte alls vågar. Utan man låter egentligen bli lite att måla under ögonen, i och med att de flesta får för att de ser ut som att de har fått en blåtira till exempel. Men det gäller bara att dels vänja sig vid att ha mörkt under ögonen, för att det känns lite ovanligt när man har det första gången. Och så måste man lägga det på rätt sätt. Vilket, vad ska man säga? Finns egentligen inte så mycket rätt eller fel. Men att inte lägga för mycket svart liksom kanske in här. För då ser det väldigt, väldigt hårt och väldigt konstgjort ut. Som om inte smink är konstgjort, men ändå. Man kan egentligen sudda hur mycket som helst under ögonen. Men man ska självklart känna sig bekväm i det. Och jag känner mig ganska bekväm i att ha skugga under ögonen. Så jag kommer lägga på ganska mycket nu. Och då kommer jag gå tillbaka till den här paletten. Och använda den mörka färgen. Och sudda in den i kajalen jag nyss la. För att lägger man skugga ovanpå kajal så fixeras kajalen och sitter bättre. Och du behöver inte bättra på den så mycket under dagen. Vilket jag tror vet är ett stort problem för många. Att kajalen inte sitter. Så nu ska jag ta bort det här pudret i och med att jag kommer sudda med ännu mer skugga under ögonen. Så då vill jag inte ha det här. Jag brukar ta bort det med en puderpuff bara så här. Och då kommer även eventuellt fall som har kommit från ögonskugga också försvinna. Så har man en ren och fin bas under. Jag kommer fortsätta med de här skuggorna som jag har använt. Den ljusaste som var helt matt som jag pratade om här innan kommer jag även att lägga lite under ögonen nu. Och så får man inte glömma just de här 2 hålen som blir. Att man fyller i det med ögonskugga också så att man inte får ett glapp där. Där ska jag faktiskt ta en annan pensel för att komma åt bättre. Och samma pensel igen, för nu känner jag att jag vill ha det lite mörkare under till. Och sen kommer jag även vilja ha det lite mörkare upp till. Så, och för att förfina då ännu mer så kommer jag använda den här som heter Desert igen. Eftersom den är så himla bra och sudda ut allting som har blivit ojämnt egentligen. Så lägger man bara under för att få en så fin toning som möjligt. Man lägger det in mot näsan så att det inte blir som en kant där. Och sen så lägger man det även precis under brynet där jag har mött den mörkaste färgen med highlighten som jag hade. Och då blev ju primern som en highlighter i och med att den är lite ljus och ljusar upp. Så nu så ska jag försöka få ner skuggan så långt ner mot fransraden jag bara kan. Och då kommer jag använda en pensel som är den här penseln är ungefär 6 år gammal, så den är kanske lite svår att få tag på just nu. Men den ska vara platt och den ska vara tunn så att du liksom verkligen kommer ner mellan fransarna. Så att det inte blir som ett glapp emellan. För då kommer det bli mycket snyggare när du lägger mascara. Då är det dags för mascara. Då först och främst böja fransarna med fransböjare. I 3 steg. En gång längst in, en gång i mitten och en gång längst ut för att få en fin böj. Sen så kommer jag börja med att måla underfransarna. Och då använder jag en platt borste.
den här som jag liksom målar av från själva mascaraborsten för att jag ska kunna komma in längst in till fransrötterna för att få en snyggare finish på fransarna. Och sen på överfransarna så målar jag precis som vanligt. Det är nu man känner, vill jag göra mer, vill jag inte göra mer? Om man vill fixa till någonting och så vidare. Jag känner väl att jag är relativt nöjd faktiskt. Att just nu så vill jag inte göra någonting alls. Utan jag lägger på lite rouge och lite läppstift, läppglans, vad jag nu känner för. Och sen så får vi se sen om jag får lite feeling för att lägga på något mer. Jag börjar faktiskt med läppglansen. Och anledningen till det är att rouge lägger jag alltid sist på grund av att när man är i ansiktet och grejer med fingrarna och sådär så kan man komma åt med handen eller med fingrarna så att det blir fläckar i rougen. Så jag hade tänkt att jag skulle använda Isadoras multivitamin gloss i färgen Almond. Den är lite nude och den här looken är snygg med både nude-läppar och röda läppar, lila läppar, vad som helst i och med att när eyelinen försvinner så kan man ha mera läppar utan att det ser för målat ut. Och då, i och med att det är en ganska matt look så är det snyggt med glossiga läppar till. Rougen jag använder heter Pernis och kommer från Makeup Store. Den är också matt. Och den lägger jag på kindbenet uppåt. Och sen för lite extra glöd i huden så är det alltid snyggt att lägga ett finishpuder som är lite lystigivande. Det här kommer från Duop och det heter så mycket som Matte Loom Translucent Powder i färgen Lighter. Och det lägger jag på mina kindben. Precis där rougen slutar kan man säga. Jag lägger det lite på näsan, lite på hakan och lite i pannan. Färgen ser ut så här, så den är lite ljus, en ljusare nyans och en mörkare nyans. För att man ska kunna variera så mycket som möjligt. Och det här, man kan säga att det är som ett matt puder. Det mattar ner för att få bort glans, men det tillför lyster. Jättefint verkligen. Så, här har ni en lite grunge-sotad look som passar både vardag, fest, lite vad man känner för. Och i och med att vi skippade eyeliner denna gången så är den ganska enkel och går ganska snabbt att göra. Och sen så får ni inte glömma gilla klippet och prenumerera på Banger Beauty. Så syns vi snart igen. Hej då!